Jens Gustafsson, Hudiksvall vinner på straffar. 2-1. Din analys kort efter matchen. Ja, vad säger jag? Jag tycker väl att vi skapar tillräckligt mycket under 60 minuter för att göra mer än ett mål. Har vi 6 eller 7 i virket idag, tror jag. Det är en jämn match. Det är två bra lag som spelar mycket pressspel och tvingar fram en del pucktapp och sådär från båda håll. Så att, nej, det är väl så jämn match som resultatet blir till slut då. Förlust på straffar. Sen är det alltid surt när man har alla 3 poängen. Och det gäller att vara lite kylig i de lägena. Det är andra matchen i rad. Vi drar på oss en utvisning i slutet på matchen. Förra gången så redde vi ut det. Den här gången gjorde vi inte det. Och då känns det lite som vi tappar 2 poäng idag. Vi får gräma oss över det här ikväll. Och sen är det bara flytta fokus framåt. Ny match på torsdag och ladda om för den och förhoppningsvis göra det här till någon form av revanschlusta när vi inte vinner på hemmaplan och så komma ut och vinna på torsdag. Det är det enda som gäller. Jag stod i båset i första. Jag tyckte ni kom ut och även Hudiksvall. Det var ett väldigt högt tempo i första. Ja, det tycker jag. Och jag tycker väl även i första perioden att vi kanske har de klaraste målchanserna och lite sådär. Och sen tycker jag väl även att vi har de två första powerplayerna i alla fall ganska bra. Vi har väl 2 i virket där det är något powerplay där. Tredje powerplay desto sämre. Men så är det. Och vi fortsätter spela bra boxplay. Nu får vi ju statistiskt ett boxplaymål i arslet här även om det är 6-4 då. Så att surt. Men så är det. Det är upp på hästen igen och ladda om för torsdag. Finns det någonting positivt du kan se i den här matchen som går att ta med? Ja, jag tycker väl det är 2 bra lag. Jag kan inte säga att det är en jättedålig prestation bara för att vi förlorar. Det är som jag sagt förut, ibland vinner man och har lite flyt och kanske inte en jättebra prestation. Och ibland förlorar man fast man gör en ganska bra prestation. Som jag sa, det är en jämn match. Jag tycker väl att vi, som jag sa, till och med skapar kanske lite mer heta målchanser än vad de gör. Och sådär. Och idag var det tillfälligheter emot. Vi har innan målet där pucken tar på domaren nere i hörnet olyckligt. Han är död punkt så det är inte så mycket att göra åt. Men det är liksom sådär som små detaljer. Han har inte tagit på domaren. Hade våran spelare fått den och kunnat rensa pucken. Och lite sådär. Lite olyckliga situationer och sådär. Det är vad det är och det gäller att gå vidare liksom. Sen tycker jag väl straffläggningen, det är väl någon form av rättvisa till slut ändå. Den första pucken är ju inne, de är lite snabba på att göra washout där och där har vi lite flyt. Så att, ja, det ska egentligen vara mål på deras första straff kanske. Så att, ja, det är bara upp på hästen igen som jag sa och ladda om för torsdag. Jag tycker inte att det är en jättedålig prestation utan igen, det är en jämn match. Det är de här små detaljerna som avgör. Kyla är liksom när vi tar utvisningar och inte och... Ja, lite sådär. Så att, ja, det är bara att kriga på. Vi tar nya tag och hoppas på poäng mot Kalmar. Jajamän.